Hej och välkomna till Alvesta kyrka. Jag heter Thea och jag är trainee här i församlingen. Hej och välkomna till Mariakyrkan. Jag heter Tensai och jag är trainee här i Växjö stads- och domkyrkoförsamling. Och jag blev trainee efter att jag hade varit ledare i våra konfagrupper i flera år och även nattvakt på läger och så. Och då var det någon i min församling som frågade om jag inte skulle bli trainee. Och så blev det. Jag har sjungit i körer och har tidigare också varit ungledare här. Jag valde mycket att börja traineeprogrammet för att komma in i vuxenlivet direkt efter gymnasiet och känna på hur det är och inspireras av vad jag kommer kunna jobba med i framtiden. Det är väldigt bra start för att inte direkt börja plugga utan få jobba lite samtidigt som man går kyrkans grundkurs och få jobba med fina kollegor som har lärt en mycket och följt olika inriktningar här i kyrkan, både präster och diakoner, musiker och pedagoger. Och jag har fastnat mycket för församlingspedagogyrket, men har tyckt allt jag har testat varit väldigt spännande. Och det är något av det roligaste jag har gjort. Det är så himla kul att testa på olika saker. Jag har fastnat lite extra för barngrupperna och prästyrket. Det bästa valet jag har gjort sedan jag tog studenten och är jätteglad över att jag valde att bli just trainee och att jag hamnade här. Jag har trivts väldigt bra och ser fram emot att börja jobba i kyrkan i framtiden. Det har gett mig så himla mycket att vara här. Både har jag då fått testa allting och hitta saker som jag tycker om och som jag tycker mindre om och få hitta min väg genom kyrkan. Även funderingar på framtida yrken och hur det kommer bli med framtida utbildningar. Därför tycker vi att du också ska söka traineeprogrammet här i Svenska kyrkan. Hejdå!